säga så. I AIK, spelat AIK som barnspel. Oj, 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 oj! Ja, det där måste ju vara årets mål. Det kommer från ingenstans. Det är Rubart som slår en bicikletas. Rakt upp i nättaket. Inlägg av Andreas Andersson. Och vi satt och pratade om annat, så vi tänkte här kan väl inte hända någonting. Helt otroligt. Vilket mål. Mats Rubart. Bra anfall igen av AIK. Låter det komma runt på kanten och ett inlägg som till synes kommer bakom Rubart. Men han gör en konstspark. Jag talar om konstspark. Och Lasse Eriksson kan bara titta på. Ja, den ska vi inte klandra Lasse för. Vilken bicikletas. Det är ett cirkusnummer. Först en klackspark i mål och sedan en bicikletas. Vad håller de på med? Är det Brasilien vi ser? Eller är det AIK? Ja, det undrar nog i alla fall Hammarby. Fullständigt fantastiskt. Vilken chock.